Ja, då passar det. Så. Ta täten. Vi har bil nummer 310 på andra plats. Det är Oskar Åglin och 307. Det är Sofie Öhman på tredje. Och sen tar vi in ett par i alternativet då. Det är både Oskar och Oskar. Sen har vi även nummer 24. Inga Lindis upp i stingan. Och även 303 i ett högselin. Hela familjens dag förstörd, hör du på säga snart. In alternativet med 307, Sofie Öhman. Oskar Åberg mot Kitzinger, sin andra för dagen.